Ta godt imot professor Hans Rosling. Hej, välkommen. Tack. Du har med dig leksaker. Ja, just det. Jag är barnbarnens Lego som jag lånar. Du kommer med något som heter Ignorance Test. Ja, det var min son som är min chef. Han sa åt mig, du har ju blivit berömd men du har ju inte åstadkommit så mycket. Så. Och då sa han, när du var på Skavlan kröp du ner bakom fåtöljen och alla minns... Förra gången du var här, ja. Ja, men ingen kommer ihåg vad jag sa. Och det var nog med Afrika. Nej, det var Kinas ekonomi. Inte ens du kommer ihåg! Du ser! Jag kommer inte heller ihåg. Kinas ekonomi. Det är ju som så, om man är rolig och lite så gäller det att avväga det. Va? Du vill ju förnöja och ge eftertanke på ett annat sätt. Men jag vill ju vara lärare. Om jag överdriver då kan det få motsatt effekt. Så då satte min son igång, han kom på det här. Vi mäter vad folk kan. Vi gick ihop med Novus, ett sånt här bolag som mäter på nätet. Va? Och så började vi fråga, och det var sorgligt alltså. För det innebär att varken jag eller ni i media talar om hur det är i världen. Man kan ju inte klaga på folk, de får ju inte reda på det. Så nu har vi mätt Sverige och Norge har vi inte talat om för sig kväll. Så jag får reda på. Och det har mätt är alltså på något sätt hur dumma folk är, eller? Nej! Ja, det är hur mycket informerad man är, vad man har fått lärt sig. Man är ju inte dum för att man inte har fått hört något. Nej. Om man får höra något så lär man sig ut. Ja. Jag ska visa här om jag får ta fram... Jag tänkte ta fram... Jag kan ta detta här istället. Vi tar ditt bord där. Okay. Den vridscen som du har fått. Vi har det här. Om man säger så här, vi frågar först. Männen som är 30 år på jorden. Va? Männen som är 30 år på jorden, de har gått 8 år i skolan. Hur länge har 30-åriga kvinnor på jorden gått i skolan? Har de gått 7 år? Har de gått 5 år? Eller har de gått bara 3 år? Jag tipper den mitterste är ju lite kedlig, men jag har en tro på den alltså. Du gör det, ja. Och du vet, det är det där. Kvinnorna är nästan i fatt, flickorna är nästan i fatt. Mammorna har gett sig 17 på att deras döttrar Det är hela världen? Det är hela världen. Sen finns det vissa länder som det är skillnad. Det är inte problematika. Och här ska vi se, här är resultaten. Titta. Norge 9% rätt svar, Sverige 9% rätt svar. Så det är lika, men det är ju väldigt dåligt alltså. Så här har både nordmän och svenskar trott att kvinnor är mer utbildade än de är i verkligheten. Nej, alltså de tror att de har gått kortare i skolan. Ja, mindre utbildade då. Ja, just det. Det är det. Man har inte fått hört att de är fattiga. I Bangladesh och flickor lika länge i skolan som pojkar idag. Ja. Men det innebär ju inte att jämställdheten har kommit så långt. Det är nästan värre. Nu har flickorna gått i skolan, vet vad de kan och så stoppas de. Så får de inte gifta sig med dem de vill. Så får de inte ta det jobbet. Så hotas de av våld. Va? Så skolgång är ett dåligt mått på jämställdhet. Så kan man säga idag. Sen frågar vi andra saker. Ja. Vi frågar så här om... Du ska ha koppen. Ja, jag måste ha med koppen. Nej, det kan låt bli den där. Så här. Om vi har att det här är jordens invånare för 20 år sedan. Ja. Då var det ungefär sån där andel, ungefär 40% levde i extrem fattigdom. De hade inte säkert mat för dagen. De hade inget elektriskt ljus, de hade inte skor på fötterna. Har det minskat? Har det blivit lika eller har det ökat? Alltså, var är den extrema fattigdomen då? Extrem fattigdom, det är här borta. Det är där borta. Det är här borta. Ja. Det är ditt kaffe. Ja. Ja. Det är extrem fattigdom. Har det minskat så det är bara 1 av 5 nu? Eller har det ökat så det är bortåt 3 av 5? Eller är det lika som det var för 20 år sedan? Jag tror det har blivit... Alltså jag tror det har blivit värre. Det gör man. Tro kan man ju. Det finns särskilda hus man kan tro i. Men så där är det. Och det är ju till stor del Kinas framgång. Ja. Så det är faktiskt, men det är ju fruktansvärt fortfarande. Över 1 miljard människor har inte säker mat för dagen. Och då frågar vi om det då. Då blir resultatet följande. Då hade Norge 17% rätt. Då vann Sverige. Oj. Men det kan ju vara för Norge har så mycket pengar.
Så från norsk perspektiv kan det se annorlunda ut. Men Ja, men kan det også være det at svenskene er litt mer optimister enn nordmenn? Da? ja, det kan det ju vara. Det kan det vara. Ja, vi vet inte. Sen frågar vi så här. Om man har 5 ettåriga barn på världen som är representativa för alla. Hur många har då fått mässlingsvaccin och de här andra livräddande vaccinerna? Är det liksom 1 av 5 som blir vaccinerad? Eller är det hälften? Eller är det 4 av 5 som blir vaccinerade? Nå er det din tur. Det vet jeg jo ikke. Nej, det förstår jag. Men, Jo, men men liksom, du Jag har ju kunde- ändå suttit med och du hade ju Bill Gates här. Du har ju jeg kunnat vet det, fråga men, honom. og derfor så kunne jeg forrige fråga, for det kunne han også. Ja. Men den her var vi ikke inne på, tror jeg. Nej. Men jeg ville tro ungefär hälften. Ja, Fast det tror manglar de en flesta. kopp. Nej, det är alltså 84% av världens barn. Det är en av de mest framgångsrika. vaccinerade? Ja! De här fina vaccinerna. Och därför att mammorna har gått i skolan, de vet betydelsen. Regeringen, även en dålig regering, försöker åtminstone vaccinera sina barn. Och biståndet funkar när det gäller det här. Här ska ni se resultaten. Va? Norge 10%, Sverige 8%. Nu var Norge. Ja. Men du vet, då förde jag in ett lag till. Jag gick till Skansen, till djurparken här. Och så frågade jag schimpanserna. Så här, du vet, jag gjorde 3 bananer. Om man tänker sig att du är en schimpans. Ja. Och så lägger man fram de här till dig. Och så säger man så här liksom. Varsågod, ta en banan, säger man. Ja, du får ta en banan här. Ja, han tog en banan. Titta, där får du. Och så tittar man, man skriver ett svar under. Va? Det vill säga, då bara gissar du. Va? Och då gjorde, vet du vad de fick då? De fick ju 33% rätt. Och det här är vår stora upptäckt. Det här är vår stora upptäckt. Det vill säga, om det hade varit som du sa, att vi vet inte, då skulle vi ju fått resultat som schimpanserna, men det får vi ju inte, va? Nej. Titta här också, va? Det här 17, det här slår ju, här vinner ju schimpanserna också. 33%. Och här med flickorna i skolan, då vinner ju schimpanserna också. Ja. Altså, Schimpanser kan jo alt. Nej, de kan ju i alla fall, de har en tredjedel rätt när det är 3 alternativ. Vi har alltså aktivt felaktiga föreställningar som vårdas och underhålls. Vi tror det är Tintins tid fortfarande. Men Rosling, når vi ikke kan det her, er det fordi vi er, som du sier, ignorante, eller er vi også arrogante? Ja, man måste i alla fall vara det någonstans på tv-ledningarna och radioledningarna. Vad är det som gör att man berättar bara om det media som är kortsiktigt? Många säger att media bara vill berätta om dåliga saker, men det är inte sant. Titta på OS ska ni få se när det blir en guldmedalj, vad man kommer att berätta om det. Om någon blir räddad, om några kvinnor som protesterar lyckas, då berättar man om det. Men den stora förbättringarna sker alltid långsamt. Va? Men hva skal vi bekymre oss om da? De stora bekymringarna vi har extrem fattigdom. Och det är att de här som flyttar uppåt hit, de förbrukar resurser och bränner olja och släpper ut koldioxid. Och sen försöker de skylla på dem där nere. Men det här problemet är med miljön huvudsakligen. Sen finns det en risk för krig om vi inte har förståelse för varandra. Och sen det där finansiella systemet blir man ju orolig för. Med, va? När girigheten får styra för mycket, va, så kan det ju liksom växelkurser flyga och fara och det blir ekonomisk kris. Det brukar jag säga är de 4 stora hoten. Noe av dette har jo Bill Gates også brukt i sitt prosjekt, og han siterer deg mye. Han är en duktig student. Ja, hvordan kom du i kontakt med han første gang? Jo, jag lyckades ju ta mig till det här supermötet i Davos, World Economic Forum. Eller rättare sagt min son och sonhustru med sina rörliga bubblor skjutsade dit mig tack vare det. Och då trodde jag skulle få prata med Bill Gates, men det var ju 20-40 personer runt honom hela tiden. Jag gick där och trampade och tittade så här, man kommer aldrig fram. Va? Men då slog det mig, nu vet jag. Så jag ropade, Bill, I need help but I don't need money. Och han vände sig om, who said that, who said that? Och så liksom simmade han igenom folket. Och då sa jag åt den då, här är en lärobok i global hälsa. Se till att alla undervisar om hälsotillståndet på jorden för universitetets egna pengar. Inte be dig om det. Och så tog han boken och köpte den för sin stiftelse och läste den. Och det där många folk vill att miljardärer ska hjälpa dem med sina pengar. Ibland kan de hjälpa en på helt annat sätt och de behöver hjälp med.
Melinda är faktiskt den som jag beundrar Hans fru, allra mest. ja. Ja, hon har liksom tänkande, han är ju lite nörd, Bill. Alltså. Han gillar tekniska lösningar. Men när man hör Melinda på sina resor, det är inte kameran hon tittar efter. Hon försöker åka längst ut till hälsocentralen, prata med barnmorskan där, jordemord, och med kvinnorna vad de behöver. Sen är det inte så mycket pengar de ger. Svenska biståndet är ju dubbelt så stort som vad Gates och Buffett ger tillsammans. Ja, fast mycket för 2 personer är det ganska mycket. Jo, men det finns många som tror att det är väldigt mycket pengar och det är därför de stöttar så mycket. Du hörde artiga saker som Bill sa här om Sverige och Norge. Va? Därför att de vet ju att till storleken kan deras pengar inte göra en stora skillnad. Utan det är regeringarna med det offentliga biståndet och det måste styras hit bort. Det finns det massor med orättvisa här i mitten. Hela vägen här har ju folk inte rätt att bilda fackföreningar, kvinnor, rättigheter måste man kämpa för. Demokrati saknas ju på många ställen. Hans Rosling, vad är du själv ignorant om? Ja, det är väl mest, törs man säga, musik och dans liksom, det är klart. Musik och dans, det hänger ju ofta ihop. Ja, det gör det på något sätt. Ja. Men för mig hänger det inte alls ihop, det blir otakt hela tiden. Alltså. Men liker du det ikke? Nej, Beatles kommer jag ihåg. De hade en sån här Yellow Submarine. Ja, men du får ikke noen følelser av musikk, eller blir glad, eller lei deg, eller... Nej, jag klarar mig. Men tall, da? Ja, poesi tycker jag om. Ja. Jag tycker, och, Räkning? Nej, jag är egentligen inte så intresserad av siffror. Jag är intresserad av världen och människorna. Ja. Och de kan man delvis förstå via siffror, men inte bara. Men du har... Det är sant. Så att just det där tycker jag inte så mycket. Men jag är lyckligt gift. Jag är gift med min tonårskärlek så behöver man inte hålla på och dansa så mycket. Men du har sagt en gång att du har ADHD fast med små bokstäver. Ja, det har du hört, ja. Nej, men det är ju det, va? Det är ju därför lite man överdriver ibland. Va? Och många av oss som är skådespelare, artister på olika sätt har ju det. Va? Och då gäller det att utnyttja det på ett positivt sätt. Och det är det många som har ADHD med stora bokstäver kan också, om de får hjälp, de här moderna behandlingarna med mediciner och med psykologer, så kan de göra det som är till deras nackdel kan få bli till en fördel i livet. Vi snakket med Joel här i sted om vad slags tonåring han var. Vad slags tonåring var du? Ja, jag var distriktsmästare för äldre pojkar i orientering i Uppland. Det var nog det jag var stoltast över. Men så jag höll på med idrott väldigt mycket och sen så höll jag på med världen. Och sen, men det där skoldanserna var ju en plåga alltså. Man skulle bjuda upp och det var så besvärligt alltså.